Form 11,24, formen A är lika med B multiplicerat med H dividerat med 2, beskriver sambandet mellan area, bas och höjd i en triangel. Som ni ser, triangel här har vi basen B och höjden H. Vi skulle lösa ut H då ur formell. Så A eller arean är lika med B multiplicerat med H dividerat med 2. Om du har tittat med min genomgång så jag gick igenom exakt den här uppgiften. Multiplicerar vi med 2. Därför vi vill inte ha 2 i höger led. Så har vi 2a. Så har vi basen multiplicerar med höjden. Vi vill ha bara höjden så vi dividerar det med bas. Bas där också. Så har vi höjden. Den här blir 1. Så har vi bara höjden. 2 multiplicerar med det area. Dividerar med b. Nu har vi b. Skulle ha h är lika med. Skulle beräkna höjden i en triangel med basen 5 cm. Och arean. Så vi har 2 multiplicerar med arean. Som är 18 kvadratcentimeter. Dividerat med 5 cm. Så att vi har kvadrat där uppe så har vi bara centimeter kvar. 18 dividerat med 5. Där. Vad blir det? 3 femtedelar 2,6. Eller 36 dividerat med 5. Så H är lika med 36. Dividerat med 5 centimeter. Så har vi 35,7,2. 2 centimeter.